gruppen. Så av den delen så kan banken då låna ut det här. Beroende på om man har kassakrav, vilket man hade förr i Sverige, men det har man då i många andra länder. Då kan man låna ut kanske 90 av det här. Och de pengarna kommer tillbaka sen till banken via någon annan så småningom. Och då kan banken låna ut 81. Och så kan man låna ut vidare på det viset. Det betyder i praktiken att för 1000 kronor som man då har inlånat från början så blir det 10 000 utlånat. Och den här cirkeln, den går ju åt andra hållet så fort någon drar bort sina pengar. Penningmängden vill jag bara nämna, utan då som sagt var med den kaviaten att jag inte är nationalekonom, men jag vill ändå säga då något ord om den, därför att det är många mer eller mindre konspirationsteorier som går ut på att den här är någonting då som vi borde titta på, att vi övergav den så kallade guldmyntfot och berättade om myntsystemet i början på 70-talet och att det är orsaken till all bedrövelse som har hänt. Det vågar inte jag säga alls, men vad jag däremot vet är ju att det finns en skola som säger att penningmängden är utbudsdriven, och det är då gamla Bundesbank och därmed också ECB som har den synen. Det vill säga, det är jätteviktigt att titta på hur mycket man släpper ut, för det styr sedan ekonomin. Sen finns det då en typisk svensk syn då, snarare att den är efterfrågedriven. Och det är naturligtvis både och. Det finns ju en utbud och efterfrågan. Så det blir ett mycket komplext mått. Efter en kris som 2008 så sjunker penningmängden, och det är ett tecken på att nu är det inte bra. Att den sen vänder och börjar öka igen, det är ju ett tecken på att ekonomin börjar snurra åt rätt håll. Den här expansionen går åt rätt håll. Men det är naturligtvis inte bra när den här penningmängden sen då 2015 i princip har pendlat mellan 10-15% ökning varje år. Ja. Och, eller 5-10%, men den har i princip